Jag har fattat att det är lätt att bli lurad via vanliga mejl. Men hur funkar det egentligen? Du får ett mejl med ett erbjudande eller en gåva, lotterivinst eller motsvarande. För att få den ska du gå till en hemsida där du fyller i personuppgifter, adressuppgifter och kortuppgifter för att betala den lilla avgiften som alltid förekommer. Men du får aldrig någon gåva och det finns ingen lotterivinst, men däremot så har du blivit avlurad dina kortuppgifter. En annan variant är att du får ett mejl från en aktör som du har högt förtroende för, som en myndighet eller en bank. Meddelandet berättar att ditt konto har blivit hackat och du ombeds att gå till en sida för att verifiera dig genom att logga in med din kontoinformation igen. Men egentligen så är det ju inte banken eller myndigheten utan du har lämnat ut uppgifterna till obehöriga. Men det låter väldigt avancerat. Det kan inte vara så många som kan skapa sådana falska mejl. Jo, faktiskt så är det så. Sanningen är att det är jättelätt. Det finns faktiskt färdiga sidor och mallar och formulär för den som skulle vilja skicka ett mejl till vem som helst och få det se ut och komma från i stort sett vem som helst eller vilken e-postadress som helst. Men hur skyddar man sig mot den här typen av bedrägerier då? Du genomskådar det genom att göra en rimlighetsbedömning. Vad är sannolikheten att ett lotteri som du inte har en lott till skulle utse dig till vinnare? Eller varför ska ett företag som du inte känner till börja skicka värdefulla produkter till dig? Banker, ja, de kommer åt din kontoinformation utan din hjälp. Och har du inte startat den här kontakten, ja, då bör du vara extra vaksam. Och gör ingenting som du känner dig osäker på.